Hej, välkommen till Morningstar. Du, har du tänkt på en sak, att när det blåser mycket och stormar mycket, då är det billigt till att man håller sig hårt fast någonstans. Speciellt om man är en båt. Kolla här. Här är hamnen. Massa båtar är faktiskt. Och nu blåser det inte där jättemycket kanske. Det blåser, jag tror det var 7 sekundmeter. Det är inte så mycket. Men ibland kan det vara riktiga stormar. Och då är det viktigt att man har någonstans där man liksom sitter fast. Så man inte åker iväg. Och de här båtarna, de är väl förankrade. Så att de åker inte iväg minsann. Och dessutom är det vakter som går varje natt och tittar till dem. Vet du, vårat liv, våran tro på Jesus, är viktigt att vi håller fast vid Jesus. Att vi är nära honom. Så att vi liksom håller fast ordentligt i honom. För ibland stormar det i livet. Så är det ju bara. Det kan hända jobbiga saker, tråkiga saker och saker som kanske frestar att man vill göra saker som inte är rätt. Då får man ändå hålla fast vid Jesus. För man kan säga att han är en väldigt trygg och säker hamn att få vara hos honom. Är man nära Jesus är det inte farligt. Det är som den här hamnen. Den här är väldigt bra, den här hamnen, för det finns bryggor, det finns pirar. Jag ser en pir där borta, va? Så stoppa vågorna och så här. Här är en liten hamnbassäng. Så. Och är man där, då kan man vara trygg. Om man är nära Jesus är man alltid trygg. Ha en bra dag. Vi ses imorgon. Hej då!